Jag är på site. En vid bilen. Jag spannar på dig, chef. Ja. Jag har inte köpt dig på mig. Jag fortsätter mot B och grabbar. Kör där, ni är klart här. Ja, kör du. Vad heter det? Forra under dig! Ja, under dig. En våning och sen ner i den trappan, ja. Bra. Bra, Forra. Ja, granat. Granat. Vad fan kommer de ifrån? En i huset bredvid. Skulle ta lite GRS. Nu är de fyra på A-flaggen. Och då lär vi få spana tillbaka där och lägga upp nades. Kom igen boys. Step tank. Mörda. Dö inte för det. Okej, då åker vi ta B då, vi som är här. Ja, tanken har fullt upp på mig. Ja. Död där till höger. In i flagg du, så täcker jag. Ja. Take över. Bra boys, över och ta flaggen. En under er, vid andra huset. Nej, jag fick. Vilken våning. Han var en våning, jag tror det var hela vägen nästan. Rep. Snyggt jobb på B. Bakom dig fossen. Jag fick honom. Nej, det är helt skåd där, det är en hel skåd där. Då skiter de i här alltså. Jag går via berget bort till TV. Jag har B. Stann en och håll koll på. Ja, jag kan hänga kvar. Nu tar de B. Nej, vi hinner komma dit. Luffaren skadar på tak. De är fyra inne på B, minst. Fyra, fem stycken. Tryck C om ni kan då, i så fall. De är på en på taket. Tanken så håller jag kommit. Ja. Sen spanar jag väl in här uppe. På tanken nu. Margot missar mig om. Killar, vi kan inte stå och kampa på samma flagga. Vi måste ha ditåt, våran grupp. Ja. Spån på mig då. C4. Vart är han, Sigge? Taka. Ah, dåligt. Kör fram ni. Jag håller den här då. Ja, 2-3 stycken på B. Aj, tanken. Nu tänkte jag springer in. Jag lockar tanken. Nej, det gör jag inte. Träffad. Träffa tanken. Gå ut på tanken. Jag hjälper dig, för lust att börja måste ladda. Träffa tanken. Det kommer upp en i trappen. Jav på tank nu. Nej, den flög in i byggnaden. Kommer upp en i trappen. Ja, men nej. Det var en jav som flög på dig. Spawn mig. Swaffa och Snape, spawn mig. Nu måste jag skjuta på tanken lite. Höll över liv, ner där uppe då. Eller jag spånar på Lussi istället och hjälper han med tanken. Jag spånar här, skjuter du ner här? Nej, spånar inte mig. Spånar på mig, så du har fönstret och sen på mig. Jag vet. Jav iväg. En kommer trappan. Träff tank, tank disable. Ja, de kommer många trappor nu. Träff tank. Ja, det är en T. Trappen. En T, han går upp. Jag kommer in. Tank nere, sorry Swaffel. Ja, är ni med på trappen nu? Bra, jag spånar snabel. Ligger den åt till mina över tanken. Den är nere kullen där på B. Ja, vi ser honom på radarn. Ja, han är nere. En av dem på construction site. Jag spånar tillbaka och... Ja, men jag tror. Eller hur går det på C? Ja, de är... Nej, hoppa inte ut. Hoppa inte ut. Då tappar vi inte spåna tillbaka. Jag rycker in flagg nu. Spåna inte tillbaka här. Bra. Bra. Nej, fitta. Fortsätt. Två kvar. Två kvar, ja. Ja, det är... Spåna eller så. Säg inte fem, ska jag skriva fram. Det är en på flaggen, två på flaggen. Den bakom huset på B. Rätt en flagg. Ja, jag lägger nöjd på den. Ja, de sitter inne i C, de sitter inne i C. Ja, fan du är han inte förr. Ja, en är uppe fram, va? Kom igen, boys. Upp. Rätt flagg. De är kvar på B nu, grabbar. Den är längre upp på C. Jag får inte tappa B. B är väl ingen riktig tapp, man. Eller? Det är folk här, va? Den springer på B hit, tror jag. Går ni in B, ni, så har jag här då. För jag tror han sprang hit, då ska jag berge. En på taket. Uppe på TV. Okej, så ni kör ifrån mig. Tak ute! Bra. Bra. På flagg, två stycken. Lägg upp skott här, flagg. Åh, det är en hel jävla skåd här! På aktemissilen. En dör på flagg. Det är fortfarande en till på flagg. En på min kropp nu. Alltså, jag måste sitta bakom dig. Kör upp om ni kan nu, boys. En hoppar ner, rejs ner bakom dig. Nere. Ja. Det är en i fönstret. Vi får vänta på tankar. Ja, en borta. Jag kör upp mot er nu, för det är ingen här.
Men var med på tanken. Ja, jag det. Får vi ta tanken? Ja. Ja, ja. Bra. Jag kör upp en bil så jag kan sitta och rape in. Justin, back ner, jag har tanken. Ja. Jag kör upp en bil på bergen så jag kan. De hoppar ner från... Försöker, de springer runt och försöker ta B, tror jag. Jag kommer att resa här, chilla. Håll ut. Ja. En norm fick jag krusken. De är in på taket. Nej, men vi är ja, palla. Jag han behöver någon som kan hjälpa mig, ja, för jag går ut tank. Kör undan bara. Ja, jag klättrar upp, se om jag klarar. Det är bättre att du inte dör när du tar folk. Ja, Rusha fick två. Säg till när ni går in från trappan så synkar det med jag klättrar upp. Klättra. Kör upp om ni ska upp. Akta dig C4 i trappen. Ja, träffar ryggen. Jag blev skjuten. Toen är bemannad också. Ingen mer här inne, får se, jag gömmer mig. Om är två. Kommer en under nu i trapporna. En under. En du. Ja. Där har ni gabbar. In på flagg. En du. Bra. En du tak. En till där framme. Är det någon där kruskade till vänster? Nej, jag tog sist. All right. Det är en här ute. En bakom där. Trappen. Trycker in. En sprang efter mig. Honda limiter där, han var. Stå inte i trapprummet nu. Stå inte i trapprummet. En till där, Svaffel. Ingen är på taket. Bra jobb. Nice, Svaffel. Nej, det är fler på flaggan. Ni måste in där nu. Bra. Upp, kom igen. Kör, jag har ingen ammo. Du måste köra. Mer jag måste inne. Ladda, ja. Killar. Oj, jävlar shit. Frallan kommer här och grejer. Eller bara skjuta på han, ja. Nej, skjut inte upp här. Ja, jag går ner. Där om. De är i rummet! Bra chef, en till! Kom igen chef! En till! Nej, han är på site, så jävla skadad. Längst bak i C-rummet han. Han är död. Nice! Nej, det är en till där inne. Kom igen! Ja, två, tre till. Men de är tre där inne. Kom igen. Vilken går? Ingen går. Det är de sista som är där inne, kom igen nu. Ja, spana på forra. Bra chef, kom igen chef! Kom igen chef, ta sista! Chef! Nej! Skjut in där nu! Ja, men många som fan. Men hela laget får se där nu. Akta trappen och fönstret på baksida och skit. Alltså, Lusse, gå in med USA. Sorry. Så jag vet. Lusse, gå bara in med USA sen. En till död. Han bakom er i trapphuset. En kvar. Ressar. Ta nu. Nej, han fick mig. Jag trängs nere som smiter nu, gabbar. Jag spånar på Ellos, så hade vi liv. En kommer upp trapporna. På nedvåningen. Jag kan pixla trappor om ni flyttar er. Han fick spån där, en dog. Folk faller bort från tappen. Med äggen i chef. Skjut in till fönstret. Det är folk som springer runt, jag tror jag får. Jag skjuter in i trappen. B går. Backa. Åk till B, Macca. Nej, krusken åker B, Macca står still och skjuter. Och det är 5 tickets, det är 3 tickets kvar. De är längst ner i trappen. Nice. Den svåra delen är... Var någon som fick print eller? Nej. Jag har fraps. Vilken sida spelar du nu?